Tänk att vi har en samling med massa olika tal. Denna samlingen kallar vi för en array och hur array funkar kommer vi att se på senare. Men tänk än så länge att det i alla fall är en samling av någonting. Vi ska göra ett exempel där vi har en sån här array av en massa siffror och det jag vill göra är att hitta vilket är det största och det minsta talet som finns i den här arrayen. Och sen skriva ut vilket tal som var just störst och minst i arrayen. Så, vi tar väl och börjar och gör oss en sån här mystisk array och vi ger den ett namn. Mina tal får arrayen heta. Och vilka siffror finns då i den här regeln. vars syfte kommer att bli glasklart vad det lider. Mm. Kan väl fylla på den här med lite siffror. Sådär. Och så sådär och så sätter vi lite minustecken här och var. Så det vi har här är en massa olika tal. En del för över noll och en del under noll. Vi har flera stycken olika i alla fall. Det där är mina tal. Nu ska vi se vilket av de här talen som är störst och minst. För att göra det så vill jag göra mig en variabel som jag kallar för minst. Och jag vill göra mig en variabel som vi kallar för störst. Jag väljer svenska namn på de här därför att då blir det lite lättare att hålla ordning på vad det är som händer. Okidoki! Jag behöver någonting att initiera störst och minst med. Jag skulle kunna initiera det minsta talet till att vara något jättestort och vice versa initierar det största talet till att vara något jättelitet. Men det gör vi inte. Vi säger istället att... Eh, mina tal heter den där. Jag tar istället och helt enkelt väljer något utav de här talerna Exempelvis det som finns på plats nummer noll och kallar det där talet för både det största och det minsta som vi har än så länge. Okej. Okay. Det där är ett så kallat index. Index 0 är den första grejen som finns. Så minsta talet kommer vi att nu säga är det där talet och det största är också det där talet. Det vi ska göra nu är att loopa igenom den här eh, samlingen av tal och se om vi kan hitta något som är ännu större och ännu mindre. Jag kan loopa igenom den här på flera olika sätt. Idag väljer jag en for each loop For each loopen kommer att gå igenom each sak i den här listan. så Vi plockar ut grej för grej och jämför den här grejen med vad det nu är för någonting som vi har plockat ut. Skrivsättet är sådär. For each Och så utgår vi från in mina tal, alltså den där rean med prylar. <kör> vi plockar ut pryl för pryl och kallar varje pryl som vi plockar ut för en int namn. Så, hur funkar då det här? Vi kan nog kolla om det här som vi råkade plocka ut, om det var det största som fanns eller om det var det minsta som fanns. Vi börjar med att kolla det minsta. Alltså om det här numret som vi lyckades att plocka ut är helt enkelt mindre än... Ja, vad är det för maximal minsta tal som vi har? Jo, det heter ju minst. Om vi har hittat ett nytt nummer som är ännu mindre, i sådana fall så säger vi att eh, vi har hittat ett nytt minst-tal. Och eh, på det sättet blir det helt enkelt. Så vi går igenom alla tal. Och plockar ut en efter en. Den första vi plockar ut är den där. Vi kallar den för NUM. Det där NUM är det mindre än det minsta talet. Ja, vad var det minsta talet? Ja, minsta talet var ju den som fanns där. Är den mindre? Nej, det var den inte. Den var lika. Så vi tar nästa och nästa och nästa och nästa och nästa. När vi har gått igenom hela den där så har vi då jämfört det nu sparade minsta talet med talet som vi tittar på för tillfället och på det sättet så kommer vi att ha plockat ut det minsta talet som finns. Nu ska vi göra precis samma sak fast med det största. Vi kollar om det där talet som vi fick plocka till oss är det större än det gamla största talet vi har. I sådana fall så tar vi och sparar undan det där som det nya största talet. Så Vi använder for each loopen för att gå igenom samlingen med mina tal. Plockar ut tal för tal för tal i den här samlingen och eh, om talet som vi plockar ut är mindre än det minsta talet som vi hade, då säger vi att ett nytt minsta tal är det här. På samma sätt, ett nytt största tal är det där. Vi kollar om det funkar. Ja, ah, just det. Det funkar det säkert men vi skriver aldrig ut någonting. Vi skriver nog kanske till och med ut konsol.rightline och det vi vill skriva ut är ju eh, minsta talet är... och så skriver vi ut den variabeln som heter minst. Och det största är... och så skriver vi ut variabeln störst. Så, nu blir det, det blir tydligare tror jag när vi skriver ut talet. Så, här går vi igenom alla tal och skriver ut vilket tal som är det största respektive det minsta. Vi kan köra det här programmet och se att eh, svaret blev att minsta talet är minus 56 och det största talet är 78. Nice! Vi går upp på kikar om det där verkar vara rimligt. Minsta talet och största talet, ja minus 56 verkar vara det minsta talet och 78 verkar vara det största talet. Så störst och minst låg i slutet på listan i det här fallet. Så på det sättet så kan vi då använda oss av en annan typ av loop som heter for each loopen för att göra lite grejer med talen i en array. Och det vi nu vill göra var helt enkelt att hitta det största och det minsta talet i en array. Så, så ville jag att det skulle bli och så blev det. Göta, Petter, hej på sig.